Strax före tio på torsdagsmorgonen. Polis fanns på plats och dirigerade trafiken i södergående riktning. Men olyckan orsakade inga personskador. Lite senare körde en personbil med hästsläp av vägen på E18 i höjd med Björnfallet. Men inte heller där kom någon person till skada. Men trots ett mycket besvärligt väglag så var det inte alla som tog halkan på allvar. Oj, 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 vilken galning. Ni får ta det försiktigt om ni ger er ut på vägarna. Universitetssjukhuset och speciellt avdelning 35 kommer att in